Hej och välkomna tillbaka till en helt ny video här på min kanal. För 20 minuter sedan, ungefär, eller 21 minuter sedan så gjorde jag en till sån här video. Och jag kommer spela en match här. Sen så kommer jag spela en match. Lukas, jag ska bara gå över till Lena och titta på en sak så kommer vi igen. Jag är bara borta 2 minuter. Okej. En match så här. Alltså, sen så ska vi köra något annat spel. Så det kommer bli fett roligt. Ja. Ja. Då ska vi köra något annat spel. Jag har Roboy här. Här. Kolla. Roboy. Och det är fett gott. Då ska vi köra det. Raised cut. Eller vad det heter. Nej, vi ska inte skjuta. Okej. Så det var min mamma. Det går. Oh, ja. Ha? Vem prövde på det spelet? Det är någon som har sagt i kommentarsfältet att jag ska spela om detta. Hope Stars och detta. Så jag får gärna kolla om... Jag får gärna skriva om jag... Jag ska spela några andra spel. Så... Och för detta spelar. Nej. Jag tar det igen. En till så här. En till sån här och en Hopstars video, en Hopstars match, ja. Sen är videon slut. Video match. Jag får minnas hur jag mitt ansikte. Så ska jag förstå det där igen. Mm-hmm.
start. Så efter denna så är videon slut. Det är videon slut. Ja, ni vet. Den med inget namn är alltid jag. Alltid med den som inte har en med ett namn är alltid jag. Då nu videon slut. Så glöm inte att prenumerera och likea. Så vi ses sen. Ja. Hej då.